säg till när vi ska köra. Ska vi stänga av automatiken? Är den väl av? Nej. Det här är omkopplingsautomatiken. Men den här är ju manuell start. Ja, det är startautomatiken. Okej. Okay. Blir det mörkt så blir det. Ja. Nu vart det mörkt. Det vart det. Ja. Han har provat att köra dem. Ja. Håll för dig då. Kopplat tillbaka på huvudströmmen.